Står Björn Goop. Han har precis vunnit med Robertson. Grattis! Tack Mats. Första segern i karriären och då vann han ju jättelätt. Ja, han har inte varit nära att vinna någon gång heller riktigt, utan han har varit osäker på sig själv och inte vet vad han ska göra och sådär. Och vi har kört snällt och försöka utbilda honom. Och idag hade han läge för att liksom öka på lite grann och begära lite mer av honom, och då gjorde han det bra. Ja, då såg det ju hur lätt ut som helst som sagt. Ja, poletten hamnade rätt idag och då visar han vad han kan. Jättemånga godpestar på V75 eftermiddagen, men kanske ingen är riktig favoritposition. Nu får du sista chansen här innan första avdelningen att säga vem du tror på mest. Jag har ju så mycket dåliga spår överlag. Jag menar, det är ju ett par lopp utav loppen i kort distans och då har jag lyckats dra bakspår med bägge. Och Reckles har 8 och Syrish har 11. Så att jag slår lite i underläget och det tyvärr är så, men hästarna verkar bra. Vi får se så småningom. Tack så mycket. Grattis där. Tack. Björn Goop har vunnit med Robertson i Marie Westmans lopp. Vi ska prata med Marie alldeles strax.